Andra där känns det som att Frans kommer in rätt tufft, men han tar ju bollen. Det är ganska nära bänken, så vi ser att han tar bollen. Så det känns ju som att... Fast det är nästan så att han river läktaren. Han river läktaren, ja. Det är en våldsam satsning, men det är ändå fotboll vi håller på med. Så att, vi får ju tacklas lite. Så det kändes väl mer som att där tar han ju bollen. Ja, den är rätt hård. Men det är klart.